Här har vi en fin godishylla. Godis representerar instant gratification. Alltså du äter någonting nu och så får du en kick, eller hur? Utmaningen med godis, det är ju det att om du äter mycket hela tiden så blir du fet. Kolla här, jag behöver gå ner i vikt. Men det är mycket lättare att gå upp i vikt än det är att gå ner i vikt. Och det är ju ett generellt livsråd. Att göra de sakerna som är jobbiga och ger resultat över lång tid kommer vara mycket bättre än det som ger en snabb kick.